Así que quiero orar primero le damos. Padre, gracias Señor Tack Fader por este momento. för den här stunden. Señor, toma el control de nuestras vidas. Ta kontroll över våra liv. Ayúdanos, Señor, a poder tomar esta palabra, Hjälp oss att ta tag i detta ord. a poder creerla Tro på detta ord y ponerla en práctica, Señor. och sätta det här ordet i praktik, Fader. En el nombre de Jesucristo, Señor. I Jesu namn. Amén. Amen. Amén. Amen. Bueno, para empezar, los cristianos hemos sido influenciados, ¿cierto?, a creer que estamos luchando con un poder superior a nosotros. De kristna har fått tro att vi har influenser runt omkring oss som ¿cómo se dice? Pactado? ¿Qué? Lo último. Estamos luchando con un poder superior. Vi har influenser runt omkring oss där vi känner att vi har krafter som rör oss, eller som finns där. Y que no estamos preparados para enfrentar ese poder. Och vi känner att vi inte är beredda att möta dessa mörka krafter. Creemos que el enemigo o las tinieblas son poderosos. Vi tror att fienden är mäktig eller stark. Pero eso no es lo que dice la Escritura, ¿cierto? Det är inte det ordet säger. Porque sabemos que el único poder que tiene el enemigo es el engaño, ¿cierto? För vi vet att det enda verktygen fienden har, det är att bedra människor. Yo creo que eso todo lo tenemos claro. Det måste bli klart detta. Cuando nosotros leemos Génesis När vi läser första Moseboken ¿cierto? Y vemos todo el relato cuando Dios crea al hombre, ¿cierto? och när vi ser alla handlingar, till exempel när Gud skapar människan Y luego le dice que del tal fruto no comerás, och så där Gud säger till människan, till mannen, du ska inte äta av denna frukt. ¿cierto? Y viene, dice que el enemigo tienta a Adán y a Eva, ¿cierto? Det står ju att fienden eller djävulen frestade Adam och Eva. Pero vemos que cuando el enemigo los va a tentar, él no viene como un poderoso gigante, ¿sí o no? Men vi kan se ofta att när fienden, när djävulen vill fresta oss, så kommer inte han upp som en stor jätte. ¿Por qué él no aparece como un gigante mamut, así, y aplasta a Adán? ¡Pum! Varför uppenbarar sig inte djävulen som en stor jätte som kan bara trampa oss? O un elefante gigante y le dice, obedéceme, le dice. Elefante? Eller en elefant som säger bara till dig, lyd mig. ¿Cierto? Él no toma esa forma. Han tar inte de där formerna. ¿Por qué no toma esa forma? Podría haber tomado, ¿cierto? ¿Por qué agarra la serpiente? Una cosita ahí chiquita. Varför tar han just den här lilla ormen bara? Porque él no tenía autoridad. För att han har ingen auktoritet. Él no podía hacer obedecer a Adán con la autoridad. Han kunde inte få Adam att lyda bara med auktoritet, för han har ingen. Porque el enemigo, Satanás, no la tenía. För att fienden har inte det. ¿Ok? Tenemos que sacar de la mente que Satanás siempre ha sido poderoso. Vi måste få det ur våra huvuden, våra tankar, att djävulen har makt. Sino que él sabía que la autoridad la tenía Adán. Utan han visste hela tiden att Adam var den som hade auktoriteten. Porque vemos en la creación, ¿cierto?, que dice que Dios le dijo a Adán que él estaba a cargo de la tierra, ¿cierto?, de los frutos, de los animales, de las aves, de todo bestia, decía. För enligt en sång som vi sjunger ibland, så står det ju att Adam hade auktoritet som Gud hade gett honom över djuren, jorden och allt som fanns här. Entonces Satanás lo que tiene que hacer es engañar a Adán. Så det djävulen måste göra då,
det är att fresta Adam. Y entonces utiliza una serpiente, que es el animal más escurridizo, astuto. Astuto. Listigaste. Ja, så Gud valde den listigaste, en av de listigaste djuren som finns, som är ormen. Mm. Entonces de esa manera el enemigo le quita la autoridad a el hombre. Så på detta sätt så lurade djävulen människan genom list, ormen. Esto es interesante, ¿eh? Así que pongamos atención. Detta är intressant, så hör noga. Entonces podemos ver, esto es solo el intro nomás, ¿ya? Podemos ver que el enemigo, Dios nunca le dio poder o autoridad al diablo, al enemigo. Så vi kan se tydligt här att Gud gav aldrig fienden makt. Sino que él ni siquiera la robó. No podríamos decir Satanás le robó, porque lo engañó y se la quitó, fue astuto. Vi kan inte säga ens att djävulen snodde det, eller ja, rånade honom från det här som Gud hade gett honom, utan han var listig och på det sättet fick han det bara. O sea, con astucia, Satanás le quita la autoridad que Dios le había dado al hombre para que gobernara la tierra. Så med listighet så lurade djävulen mannen i att ge honom auktoriteten som Gud hade gett honom för att regera över världen. Mm. Entonces así es como Satanás, como el enemigo, consigue autoridad, poder, se podría decir. Det är på detta sätt djävulen eller fienden tar till sig auktoritet över människor. Mm. Y la Biblia dice que Satanás es el Dios de este siglo. Det står ju i ordet att djävulen är detta millenniets herre. Pero no es el Dios de este siglo porque Dios, el verdadero Dios, le haya dado el poder para que lo sea. Det är inte på grund av att Gud har gett honom auktoriteten att vara herre över denna värld. ¿Okay? Satanás nunca tuvo poder. Djävulen har aldrig kraft eller makt. Sino que él lo consiguió a través del engaño. Utan han har fått det via att vara listig och lura människor. El propósito de Dios siempre fue que el hombre gobernara la tierra. Meningen med Gud var alltid att människan, att mannen och kvinnan, eller att människan skulle regera över världen. ¿Ok? Entonces vemos con esto que el enemigo, la única forma que puede hacer con nosotros es engañarlos, ¿ok? Så vi kan se att det enda sättet fienden kan göra och ta auktoritet över oss, det är genom att vara listig. ¿Ok? Ya. Entonces, el problema con nosotros muchas veces es que nosotros hemos creído, no sé por qué, pero a mí me pasó, hemos creído que Satanás tiene poder y tiene autoridad sobre nosotros. Det är alltid, konstigt nog är det så att vi tror ofta att djävulen har auktoritet över oss. Pero la escritura no dice eso. Men ordet säger inte så. La escritura todo el tiempo, si ustedes leen, va a ver que el enemigo tiene engañado al mundo, dice que tiene cegado el entendimiento. Det står i ordet klart och tydligt att djävulen har förblindat människorna, att han har lurat människorna. Pero cuando dice que tiene cegado el entendimiento, no es que el enemigo tiene tomada la mente de las personas. När det står att han har förblindat oss genom kunskap, sino que los tiene engañados. Det är inte det att han har gjort det med auktoritet, utan han har bara lurat oss hela tiden. Los tiene engañados con las pasiones, ¿cierto? Desordenadas. Han har lurat oss genom att veta våra begär. ¿Cierto? Podemos ver hoy en día, ¿cierto? Que el engaño es tremendo, ya no es un engaño, yo creo que ya lo publicó a todo el mundo, ¿cierto? Ja, det är inte längre en bedragelse han håller på med nu.
Det bara finns där. Det är klart och tydligt överallt att han är där. Cierto que un hombre con un hombre se casen, que adopten hijos y eso ya, y la gente se lo cree. Vi kan se det överallt idag på TV eller allmänt överallt genom homosexualitet eller genom massa olika saker som finns som inte är gjorda i Guds ära. Y cuando uno dice, no, eso no está bien, eso es antinatural, nos dicen que nosotros somos los que estamos equivocados. ¿Sí o no? Och när folk säger ja men det där är enligt det är naturligt, det sker bara, så är det vi som ser de att det är vi som har fel. Pero, por eso la Biblia dice que el diablo, el enemigo, tiene el entendimiento cegado de los que no conocen a Jesús. Så det är därför ordet säger att djävulen har förblindat de som inte har kännedom om Guds ord. Pero no voy a entrar en ese tema. Pero como vemos entonces, Satanás consigue autoridad, ¿ok? Entonces, y ahí aparece en escena Jesús. Så vi vet nu att djävulen har skaffat sig auktoritet och sedan kommer in i bilden Jesus. Para derrotar al Dios de este siglo. För att besegra, trampa ner Herren som regerar över den här världen, den här ¿Cierto? jorden. Por la muerte en la cruz y la resurrección. Genom korset och genom återuppståndelsen. ¿Ok? Vamos a leer un versículo Man que está läser en Colosenses 2, del 13 al 15. Ya nos metemos, ¿cierto? Lo bueno. Dice, y a vosotros, estando muertos en pecado, nosotros estábamos muertos en pecado, y en la incircuncisión de vuestra carne os dio vida juntamente con él, con Jesucristo, perdonándoos todos los pecados, anulando el acta de los decretos que había contra nosotros. O sea, ya no hay nada que nos acuse. Que nos era contraria, quitándola de en medio y clavándola en la cruz. Y, este es clave, despojando a los principados y a las potestades, los exhibió públicamente, triunfando sobre ellos en la cruz. Jag ska läsa Kolosserbrevet 2, vers 2, kapitel 2, vers 13-15. Ni som var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur, också er har han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och strukit ut det skuldebrev som med sina krav vittnade mot oss. Det har han tagit bort genom att spika fast det på korset. Han har klätt av välderna och makterna och förevisat dem offentligt när han på korset triumferade över dem. Ok. La idea principal es que Cristo venció, ¿cierto? Huvudsaken, det viktigaste är att Jesus segrade. No es un secreto, Ingen hemlighet. ¿ok? Pero veamos el verso 15, yo quiero analizar el verso 15, ¿ok? Que dice que despojó a los principados y a las potestades, los exhibió públicamente, triunfando sobre ellos en la cruz. Sabemos que Pablo siempre utilizaba ejemplos que él veía, ¿cierto? Vi kan se, och jag vill fokusera mig på det här, vers 15, att han har klätt av välderna och makterna och förevisat dem offentligt när han på korset triumferade över dem. Och Paulus visade gärna sakerna genom saker han har sett. Y los aplicaba, ¿cierto?, para explicarlos en lo espiritual. Och han applicerade dem i sina predikan. Entonces, cuando dice que los despojó, esto es una alusión, o sea, Pablo pone como ejemplo, lo toma, ¿cierto?, de las batallas en la antigüedad. Por ejemplo, cuando un rey, ¿cierto?, iba a la lucha y vencía, él traía, ¿cierto?, de vuelta con él, preso, traía al rey contrario, ¿cierto? Lo traía al pueblo, ¿sí? Lo traía al pueblo y lo exhibía. Vi kan se att Paulus fokuserade sig på det här med
att han förevisade dem offentligt. Och exempel på det är när en kung går ut på krig, kommer tillbaks, har vunnit och tar med sig byten och gisslan och sånt. Entonces él venía, ¿cierto? Con el triunfo, ¿cierto? En su cuerpo y exhibía, ¿cierto? Él pasaba de primero y atrás venían todos los que habían sido derrotados, ¿cierto? Y el pueblo aplaudía, por supuesto, al triunfador, ¿cierto? Y abucheaba a los que venían derrotados, ¿cierto? Y eran exhibidos. Så när kungen kom tillbaks från sin seger över kriget så kan man säga att han kommer längst fram med sin armé och längst bak kommer alla som är besegrade. Entonces el triunfador era digno, ¿cierto? De elogios, ¿cierto? De aplausos. Muchas veces se le hacía una estatua de reconocimiento y muchas cosas, ¿cierto? Vi vet att kungar när de vann då så fick de applåder och folk kastade blommor på dem. De fick statyer av sig uppbyggda med sina namn. Y ¿cómo se llama? Y Pablo hace alusión a eso y explica, ¿cierto? Que Cristo, cuando muere en la cruz, ¿cierto? Y luego resucita, es cuando él vence al enemigo. Y dice que a los principados y a las potestades los exhibió públicamente. Så när Jesus, vi kan säga att när Jesus dog på korset och sen återuppstod igen då, så besegrade han fienden då. Och det är då vi kan läsa enligt ordet då att han har förevisat dem offentligt. Y dice que los exhibió. Ahora, nosotros no vemos eso, porque no vemos el mundo espiritual, ¿o no? Nosotros no vemos a los principados ni a las potestades, pero por medio de la palabra sabemos que están ahí. Vi kan inte då se de här makterna som finns, som är osynliga. Men vi vet att de finns där på grund av ordet. Y entonces, Cristo, eso es lo que hace con los principados y las potestades, o sea, con el reino de las tinieblas. Los derrotó, no solamente los derrota, sino que los exhibe en el mundo espiritual. Los exhibe en el mundo espiritual y demuestra, ¿cierto?, a todo el mundo espiritual que él venció. Så vi ser ju att Jesus besegrade välderna och makterna här på korset då, efter han återuppstod. Entonces podemos ver que Satanás no tiene ninguna autoridad, en realidad nunca la ha tenido. Satan har ingen auktoritet, han har aldrig haft det. Pero yo quiero demostrar hoy que él fue vencido y no tiene ninguna autoridad, ninguna. Jag vill visa idag, ordentligt påvisa att djävulen har ingen auktoritet. Satanás tiene autoridad, pero en el mundo. Djävulen har auktoritet i världen. Él con el mundo puede hacer lo que quiere, Med världen kan han göra vad han vill. ¿cierto? El mundo lo tiene oprimido, ¿cierto? Al mundo lo tiene bajo maldición, al mundo lo tiene esclavizado en la pornografía, en la droga, en el alcohol, ¿cierto? Hace lo que quiere con el mundo. Djävulen gör vad han vill med världen. Det kan vi se idag när det finns människor som är kedjade i pornografi, våld och massa onda saker. Con miedo, la gente vive con miedo de la muerte, Folk lever med rädsla över döden. la gente vive con miedo a perder su trabajo, con miedo qué va a ser de mi vida. Rädsla över mitt jobb, rädsla vad ska jag göra med mitt liv. La gente vive con miedo sin saber a dónde va a ir después de dejar este mundo. Folk är rädda över vad som kommer att hända efter detta liv. Pero nosotros no tenemos miedo, ¿sí o no? Men vi som tror på Herren, vi är inte rädda, eller hur? Nosotros no vivimos oprimidos. Vi lever inte förtryckta. Nosotros no estamos bajo maldición. Vi lever inte under en förbannelse. Nosotros no estamos en pornografía. Vi som tror på Jesus, vi är inte fast under pornografins kedjor.
¿cierto? No estamos atados, no tenemos atadura. Nosotros somos libres o no. Vi är fria, eller hur? ¿Son todos libres o no? Är alla fria här? ¿O hay alguien que esté esclavizado todavía? Eller finns det någon här som är förslavad? Somos todos libres o no? Är alla här fria från allt? Somos todos libres y Jesucristo nos dio la libertad. Vi är fria för att Gud har gett oss friheten. Si Jesucristo venció, no venció en vano. No venció para que nosotros siguiéramos en la pornografía, siguiéramos atados, siguiéramos con miedo. Jesus besegrade inte döden för att vi skulle leva och fortsätta leva i alla dessa synder. No venció Jesucristo para que nosotros sigamos pensando en mujeres. Jesus dog inte för oss för att vi skulle tänka på kvinnor. Hombres casados pensando en otras mujeres. Gifta män som tänker på andra kvinnor. O mujeres casadas pensando en otros hombres. Eller kvinnor som tänker på andra män. Gifta kvinnor som tänker på andra män. No, eso, Dios no venció para que nosotros siguiéramos la misma vida que vivíamos antes. Jesus besegrade inte döden och synden för att vi skulle fortsätta leva i samma visa. Claro que no. La gente que está en el mundo que no conoce a Jesús vive así. Självklart, de som inte lever enligt Guds ord, de fortsätter att leva på detta sätt. Pero nosotros vivimos diferente. Men vi måste leva annorlunda. Por lo menos se tiene que notar la diferencia. Måste åtminstone synas på oss att vi inte tillhör denna värld. ¿Sí o no? Eller hur? A mí a veces me preguntan, ¿fumáis? No. ¿Tomáis? No. Ah, soy santo. Ibland frågar de mig också. Sí, soy santo. De frågar mig också, röker du? Pero- Dricker du? Säger jag nej. Då driver de med mig. Pero es algo básico nomás. Men det är någonting som ska vara en grund i våra liv. Pero hay gente que está en pornografía. Eso sí es fuerte. Men det finns många människor som är bundna till pornografin. Imagínese usted un hombre con su esposa en una noche de pasión. Tänk dig tänk dig en kväll. Tänk dig du en kväll med din fru i en natt av umgänge. Se puso nervioso el hombre. Imagínese usted ese escenario ahí, su mujer, ¿cierto? Con el esposo, una noche romántica, ¿cierto? Ahí usted sabe lo que va a pasar, ¿cierto? Pero imagínese al hombre pensando en otra mujer. Tänk dig du och din man sitter där och chillar och sen ni har en kväll tillsammans, men under tiden du vet inte om att din man tänker på en annan kvinna under tiden. O viceversa, la mujer pensando en otro hombre, quizás hasta el hermanito. Eller viceversa, gifta kvinnan tänker på en annan man under tiden. Mire, yo no sé por qué estoy hablando de esto, porque no está acá, pero si Dios le está hablando a usted, tómelo. Jag vet inte varför jag pratar just nu om detta, för att jag har inte detta skrivet i mina anteckningar. Jag skulle inte ta upp det, men jag känner att jag måste prata om det nu. Pero eso no está bien, por supuesto que no. Men detta är inte bra. Si nosotros nos casamos, si yo me casé con mi mujer, fue para estar con ella hasta el final, ¿sí o no? Om jag valde att gifta mig och sa ja vid altaret, det var för att leva med min fru hela livet tills döden skiljer oss åt. Yo no me casé con ella para que en 6 años más, si no me siento bien, la dejo. Jag gifte inte mig med min fru för att se hur det skulle gå, och kanske om 6 år, beroende på hur jag mår eller hur hon mår, kanske det tar slut. ¿Sí o no? Nosotros nos casamos hasta que la muerte nos separe. O sea, lo único que puede separar un matrimonio es la muerte. Eller hur? Det enda som kan skilja oss åt, det är döden. A no ser que haya infidelidad. Que infidelidad, ¿cómo se llama? Adulterio. Om inte då inkluderar
med döden, det är ju att vara otrogen. Pero antes no. Men inte innan dess. Y yo quiero hablar a los hombres. Så jag vill prata till männen nu. Nosotros somos cabeza del hogar. Vi är, vi är huvudet på kroppen. Y tenemos la autoridad dada por Dios Och Gud har gett oss auktoriteten para dirigir nuestra familia, för att leda våra familjer. para no permitir que el diablo nos engañe, Så att djävulen inte ska lura oss. ni permitir que el diablo engañe a nuestra esposa ni a nuestros hijos. Så att djävulen inte ska kunna lura varken oss, våra Nosotros, fruar eller barn. nosotros como varones Vi som män tenemos que ponernos los pantalones, måste sätta på oss bältena, byxorna. tenemos que amacharnos, Vi måste tuffa till oss. no tenemos que andar ahí, mi amor, oremos. Vi ska inte prata, vi måste tuffa till oss. Oremos para que el diablo nos deje tranquila. Vi ska inte vara så mjuka No, med no, no. när det gäller bön. Nosotros tenemos autoridad y tenemos que echar a ese diablo fuera. Vi har auktoritet som Gud har gett oss och vi måste skicka iväg djävulen Con autoridad. med auktoritet. No necesitamos orar. Vi behöver inte be kanske. ¿Dónde dice la Biblia? Oren para que el diablo los deje tranquilo. ¿A dónde dice eso? Var står det i Bibeln att vi måste be och säga till djävulen i bön, djävulen gå ifrån oss? Si la Biblia dice que él ya fue vencido. När vi vet tydligt och klart att djävulen är redan besegrad. Y si pasa algo en nuestro matrimonio, en nuestras familias, es porque él está metiendo un engaño. Och om det händer någonting i vårt giftermål, det är på grund av att djävulen vill förstöra. Y es ahí donde nosotros tenemos que como hombres despabilarnos y reaccionar. Och det är där vi som män måste reagera och vakna till. Ja. Y echar fuera todo ese engaño, toda esa mentira. Och skicka iväg, förkasta den där lögnen. Ujú. ¿Sí o no? Eller hur? Amén, dicen las mujeres. Amen säger kvinnorna. Var är männen? Pero es así, hermano, es así. O sea, tenemos que vivir según la palabra de Dios. Y la palabra de Dios dice que nosotros tenemos la autoridad dada por Dios. Det står klart och tydligt att enligt ordet att vi männen har auktoriteten som Gud har gett oss. Pablo escribió en Colosenses que nosotros fuimos trasladados del reino de las tinieblas a la luz. Paulus skriver i Kolosserbrevet att han har tagit oss från mörkrets välde till ljuset. No podemos estar en el medio. O estamos en la luz o estamos en las tinieblas. Vi kan inte vara i mitten, det står också klart och tydligt i Bibeln. Ja. Vi måste antingen vara på goda sidan eller onda sidan. Así es. O estamos en uno o estamos en el otro. No podemos estar en el medio. No existe eso. Vi kan inte vara i mitten, antingen höger eller vänster. ¿Ok? Así que reflexionemos. O estamos en la luz o estamos en oscuridad. Så betänk detta, antingen är vi i ljuset eller i mörkret. Ahora, vamos a ver, ¿qué es la autoridad? Vad är auktoritet? Es un derecho, ¿cierto? Es un derecho o un mandato para gobernar sobre alguien o algo. Auktoritet är en rättighet eller en mandat för att kunna styra över något eller någon. ¿Ok? Es, tomémoslo así, es un derecho Det är para en rättighet gobernar. för att regera. ¿Ok? Por ejemplo, antiguamente, hoy en día ya no se ve, pero antiguamente, ¿cierto? En las calles se paraba un policía en el medio, ¿sí o no? Idag ser vi inte det så mycket, men förr i tiden så kunde man se en polis stå vid mitten av vägen. En un cruce, ¿o no? Cuando Sí. no habían semáforos o estaban malos los semáforos. Ja, de kunde stå vid en korsning när inte det fanns lyktor eller... Ja. Y el policía hacía... Y paraban todos los autos de allá, que venían de allá, y paraban, ¿sí o no? Y So solo levantaba la mano. Polisen kunde stoppa alla genom att vissla eller ja. Después hacía lo otro y pasaban los de allá, ¿cierto? Och så kunde han dirigera andra sidan. Y así, ¿cierto? Y paraban y lo obedecían.
Och Ja. han la upp handen bara så lydde alla honom. ¿Por qué le obedecían? Porque él estaba investido de autoridad por el gobierno. Varför kunde han styra och dirigera trafiken? Det var på grund av att han hade fått auktoriteten av regeringen att kunna göra det. Todos sabían que él tenía esa autoridad, no podían desobedecerla. Och alla visste, alla vet att han har den där auktoriteten i att göra detta. Pero el policía nunca iba a, bueno, si lo intentaba se moría, pero nunca iba a ir con su fuerza a parar un auto, porque no puede. Polisen kan, men han gjorde inte det. Men polisen skulle aldrig gå fram till en bil som kommer i hög fart och försöka stoppa den. ¿Cierto? No puede ocupar su fuerza, Han kan inte med sina egna krafter stoppa bilen. porque no le sirve. För det lönar sig inte. Pero lo que sí le sirve es la autoridad. Men det som lönar sig för honom, det är auktoriteten han har fått. ¿Cierto? Y por eso él levanta la mano, ¡pum! Y todos paran. Därför polisen kan räcka upp handen bara, och så vet folk att det betyder stopp. Todos, y los demás pasan, ¿cierto? Y de la misma manera, nosotros, los hijos de Dios, tenemos autoridad, pero no tenemos que ocupar nuestra fuerza. Och på samma sätt som denna polis har auktoritet, så har även vi, Guds barn, samma auktoritet. Tenemos que ocupar la autoridad que Dios nos dio. Vi måste använda den auktoritet som Gud har gett oss. Nosotros podemos y debemos, ¿cierto?, echar fuera las tinieblas. Vi ska och vi bör förkasta de onda krafterna som finns. Si hay algo en nuestra vida que está mal, Det är någonting i ditt liv som är dåligt. nosotros tenemos que usar la autoridad que Dios nos dio, Så måste vi använda auktoriteten som Gud har gett dig. ¿ok? Pero de verdad, o sea, con el corazón. Men på riktigt, alltså med hela ditt hjärta använda detta. No podemos utilizar la autoridad con vergüenza. Vi kan inte använda auktoriteten med skam. ¿Mm? Tenemos que usarla como es, porque la misma palabra lo dice, autoridad, o sea, con seguridad. ¿Por qué el policía se paraba ahí con seguridad, levanta la mano y todos lo obedecen? ¿Acaso él habrá pensado alguna vez, ¿y qué pasa si uno no me obedece y me arrasa conmigo? Varför är det så att polisen kunde göra så här? Stoppa trafiken med sin hand bara. ¿Cierto? O sea, el policía puede haberse sentido mal, quizás estar un poco enfermo, desanimado. Lo que le pase al policía, en el momento no importa, pero él tenía la autoridad igual, ¿sí o no? Incluso, aunque el policía fuera corrupto, tenía la autoridad igual. ¿Entienden lo que estoy diciendo, no? Även om polisen är korrupt eller om man är osäker eller känner sig inte bra, så använder den auktoriteten och folk lydde dessa signaler. Lo que estoy diciendo es que no importa cómo nosotros nos sintamos, Jag försöker säga det att det spelar ingen roll hur vi känner oss. no importa cómo nos levantamos en cierto día, Det spelar ingen roll hur vi vaknar just denna dag. no importa qué noticia hemos recibido, Det spelar ingen roll vilka nyheter vi hör. la autoridad la tenemos igual, Auktoriteten har du fått oavsett. igual nomás la tenemos. Du har den oavsett. Y la autoridad no disminuye ni aumenta, no, la autoridad está ahí. Auktoriteten blir inte mer eller mindre. Den finns där och vi måste använda den. La autoridad está ahí para usarla, Den finns där för att använda den. solo que tenemos que usarla. Vi måste använda den. Pues si no la usamos no pasa nada. Om vi inte använder den så kommer inte det att hända någonting. Tenemos problemas en la familia, tenemos algún problema, usemos la autoridad. Om det finns problem i ditt liv, använd den auktoritet. Todo tiene que obedecer el nombre de Jesús. Allting måste bli besegrad i Jesu namn. Si hay una enfermedad, podemos echar fuera esa enfermedad, Om det finns sjukdom så kan vi skicka iväg denna sjukdom. pero tenemos que usarlo con autoridad. Men vi måste använda den med auktoritet. Tenemos que tomar esa autoridad que Dios nos dio. Använda auktoriteten. ¿Mm? Dice la Biblia que nosotros no tenemos lucha, ¿cierto? Contra
contra los hombres, contra las personas. Det står i Bibeln att vi har inte kamp mot människan, utan det är mot osynliga krafter. Sino que es contra los principados y las potestades. Utan det är mot välderna och makterna av denna värld. Por eso no tenemos que mirar a las personas como el problema. Därför måste inte vi titta på människan som ett problem. Tenemos que ver lo que hay detrás de la persona. Vi måste titta det som finns bakom människan. ¿Mm? Ahí está el problema, Där är problemet. no las personas. Inte själva människan i sig. Mire, Efesios 1:22. Efesierbrevet 1:22. 1:22. Dice, y sometió todas las cosas bajo sus pies y lo dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia. Allt lade han under hans fötter, och honom som är huvud över allting gav han åt församlingen. ¿Quién es la cabeza de la iglesia? Vem är huvudet över kyrkan? Cristo, ¿cierto? Jesucristo. Kristus. ¿Quién es el cuerpo? Vem är kroppen? Nosotros, ¿sí o no? Det är vi. ¿A quién le dio la autoridad? Jesucristo. Till vem gav Jesus auktoriteten? A nosotros. Till oss. ¿Para que sepamos que la tenemos o para que la usemos? För att vi skulle veta att den finns där, eller för att vi skulle använda den? Para que la usemos, ¿sí o no? För att vi ska använda den. Dios nos dio la autoridad para que la usemos. Tenemos la autoridad. Por eso yo comencé diciéndole que el enemigo no tenía autoridad. Vi måste veta och lära oss att vi har auktoritet. Därför började jag denna predikan med att djävulen har ingen auktoritet. Después él la toma, se la quita a Adán. Sen så snor han den från Adam. Y es ahí donde él empieza a hacer cosas en el mundo. Och det är då saker börjar hända i världen. ¿Mm? Después viene Jesús y lo vence, ¿cierto? Lo derrota. Sedan kommer Jesus och besegrar djävulen. Le quita la autoridad Han tar ifrån honom all makt han har skaffat sig. y se la da a la iglesia, Och han ger denna kraft till kyrkan. a nosotros. Han ger makten till dig och mig. Incluso, y nos da a nosotros, ¿ok? Pero el detalle está en que nosotros no la usamos. Por ejemplo, ¿a cuánto no le ha pasado que le ha dado vergüenza por orar por alguien o por algo, por alguna situación? Detaljen ligger i att vi inte vågar använda den auktoritet. Hur ofta har det hänt att du känner att du måste be för någon, men du känner dig lite så här, vad heter det ordet? Jag vågar inte. Att man inte vågar. A mí en un principio me daba vergüenza. Till mig personligen så var det svårt för mig också. Jag kände det här, den här skammen, det här skämdes. Porque yo no sabía si iba a resultar. O sea, uno quiere que pase, o no, uno quiere que la persona se sane. Y a mí me daba vergüenza que no se sanara. Que me iban a decir, sale para allá, soy cuentero. I början när jag fick börja be för människor där framme, så var jag orolig och tänkte, vad händer om denna människa inte blir helad? Pero después yo fui entendiendo que la cosa es que hay que ir con autoridad. Men sen började jag förstå meningen med att man måste komma fram, be med auktoritet. Que hay que ir con seguridad en que nosotros vamos a orar y Dios va a hacer. Man måste ha den där säkerheten, den där försäkran i att man vet att Gud kommer att använda dig och det kommer att bli som han har sagt. Dice la Biblia también que Cristo, ¿cierto? Ahora está, ¿dónde está Cristo? Está sentado a la diestra del Padre. Kristus är nu, han sitter nu vid högra sidan av Gud, vid tronen. Y nosotros juntamente con Él. Och det står i ordet också att precis som honom är vi med honom. Allí estamos nosotros ahora. Där är vi nu, bredvid honom. Pero mucha gente
cree que estamos en la cruz. Men många människor tror vi är fortfarande vid korset där. Vi är korsfästade fortfarande. Pero, por ejemplo, la cruz, cuando Jesús es crucificado, Jesús muere crucificado. När vi ser den här och när Jesus blev korsfäst så vet vi att Jesus blev korsfäst och han dog i korset. Eso fue una especie de derrota. Det var en slags vad heter det? Förlust, nederlag. Porque toda la gente se murió. För att folk sa han dog. Entonces, ya no sabían qué hacer. Och då visste inte människorna runt omkring där vad de skulle göra längre. Pero cuando Él resucita Men när Jesus återuppstod igen y se le aparece, ¿cierto?, a la gente, a los Ajá. discípulos, och när han visade sig för sina lärjungar, de som trodde på honom, eso fue sinónimo de victoria. så var det en seger. Entonces la gente se queda en la cruz, los clavos, qué linda la cruz, murió Jesús en la cruz. Så folk fäster sina tankar på korset, på att korset är viktigt. Allt det som hände vid korset är det viktigaste. Pero nosotros ya no estamos en la cruz. Men vi är inte längre vid korset. Pasamos por la cruz, Vi gick förbi korset. pasamos, ¿cierto?, a Pentecostés. Vi gick till pingst. Y no nos quedamos tampoco en Pentecostés, pasamos Pentecostés. Och vi stannade inte bara där vid pingst. Vi gick förbi pingsten också. Y ahora estamos sentados juntamente con Cristo. Och idag är vi sitter vid tronen vid hans högra sida. Pasamos todos esos procesos, pero ahora estamos resucitados juntamente con Él. Vi har gått förbi alla de här processerna, men idag sitter vi vid tronen bredvid honom. Imagínense la autoridad que tenemos. Du måste få in det i ditt huvud, i våra huvuden, vilken auktoritet vi har. El enemigo sabe la autoridad que nosotros tenemos. Fienden vet om auktoriteten som du har. Por eso que Él siempre quiere tenernos engañados. Det är därför djävulen vill alltid ha dig förblindad. Él no quiere que nosotros leamos la palabra de Dios. Han vill inte att du ska läsa Guds ord. ¿A cuánto les cuesta leer la palabra de Dios? Hur många har det svårt med att öppna Bibeln och läsa? Ya ninguno. Ingen har svårt med det. A mí me cuesta mucho. Mig personligen så är det svårt att göra det. Para mí esto me hace dormir. Mig personligen, det kan få mig ibland att vilja somna. Yo empiezo a leer la Biblia y me da un sueño que Jag börjar läsa Bibeln ibland och det känns som jag jag blir trött. no sé si existirá el demonio soñador, pero pareciera, porque me da un sueño Jag vet inte om det finns någon demon som heter sömnen, men det känns som att den finns. porque sabemos que el enemigo es el Dios de este siglo. För Este mundo. vi vet att djävulen är herren över denna millennie. Y él dice que anda como Sekel. león rugiente buscando a quien devorar. Han är som en lejon som letar efter sitt nästa byte. Entonces nosotros sí tenemos que esforzarnos para aprender las cosas que Dios tiene para nosotros. Det är därför vi måste ta vår tid och verkligen anstränga oss för att läsa Guds ord och lära oss mer av honom. Si nosotros no nos esforzamos, ¿cómo vamos a aprender? Om vi inte anstränger oss, hur ska vi någonsin kunna lära oss? Si nosotros vamos a la casa y nos echamos en la casa y prendemos la tele y ahí estamos, no vamos a aprender nada. Om vi bara varje dag kommer hem efter jobbet, sätter på tvn och sätter oss och sitter där hela kvällen, vi kommer aldrig att lära oss. Nosotros tenemos que poner de nuestra parte también. Vi måste göra vår del. Para yo leer, no puedo leer sentado, För att jag ska kunna läsa så kan inte jag sitta ner bara. no puedo leer acostado, Jag kan inte läsa i sängen. tengo que leer parado.
Jag måste läsa y tengo ståendes. que caminar porque de verdad que si no me duermo. Jag måste läsa samtidigt som jag går för att vara ärlig, annars så somnar jag. Entonces mi estrategia es leer parado. Så jag har valt att läsa Tampoco, stående. tampoco se le vaya a ocurrir leer después de comerse tremenda pizza. Få inte för dig heller att läsa Bibeln efter du har haft en stor måltid. Ahí sí Då är det svårt. nos dormimos, pero al toque. Då somnar vi på en gång. Pero a lo que voy yo es que nosotros tenemos que... ¿Por qué puse el ejemplo, por qué puse el ejemplo de Adán y Eva? Varför la jag exemplet av Adam och Eva? Porque si nosotros leemos y estudiamos cómo Satanás engañó a Adán, För att om vi läser hur djävulen lurade de två, es la misma forma, la misma fórmula que él ocupa hoy en día. så är det samma formel han använder på dig och mig och alla andra idag. Solo que en ese tiempo para Adán era más fácil porque tenía un mandato. Men det var enklare då för det fanns bara en mandat. No tenía que comer del fruto, era la papa. Po. Eh, Tenía que comer del fruto. Det fanns bara en mandat då Adam och Eva fanns. Det var ju ät inte av denna frukt bara. Era fácil. Det var enkelt. Hoy en día tenemos no sé cuánto. Idag finns det många mandat jämfört no. med äpplet då. ¿Cierto? Dice que Med frukten. hay uno que dice que ni siquiera tenemos que estar enojados con nuestro hermano. Det finns en mandat som säger att vi ska inte vara arga på vår broder. Porque si estamos enojados con nuestro hermano somos asesinos. För att om jag är arg på min broder här så är jag en mördare i Guds ögon. Dice la Biblia. Det står i Bibeln. No sé cuántos asesinos hay aquí. Undrar hur många mördare det finns just nu vid detta tillfälle. Pero es el mismo sistema que el enemigo ocupa. Men det är samma former som djävulen använder. Y el enemigo te va a decir, no tienes autoridad. Djävulen kommer vilja säga till dig, du har ingen auktoritet. No la tienes. Du har inte den. No va a pasar nada. Det kommer inte att hända någonting om du använder den. ¿Para qué vas a leer si seguís igual que siempre? Varför ska du läsa ordet om du kommer att fortsätta imorgon eller idag på samma sätt? Es la misma estrategia de siempre. Samma strategi som alltid. La misma. Samma. Por eso que yo puse el ejemplo. Pero nosotros tenemos que tomar la autoridad que Dios nos dio. Vi måste använda Jesús, återigen auktoriteten. Jesús les dijo a los discípulos, ¿cierto? Les dijo a los 70 que envió, que les dijo, os doy potestad de hollar serpientes y escorpiones. Jesus sa till sina lärjungar, de han skickade, jag har gett er auktoritet för att förgöra era fiender. Y sobre toda fuerza del enemigo, o sea que Jesús nos da potestad sobre toda fuerza del enemigo y que nada nos iba a dañar. Att Jesus sa till dem att ingenting kommer att kunna röra er eller skada er. Cuando nosotros vamos y usamos la autoridad, detrás de esa autoridad está el poder de Dios. När vi har auktoriteten och vi använder auktoriteten, bakom den auktoritet, där finns Gud. Por ejemplo, yo tenía un perro, bueno, tuve varios, pero uno que me acuerdo ahora, se llamaba Kofla. Jag hade en hund när jag var mindre, eller förr, Y entonces, som hette Kofla. Él me seguía para todos lados. Yo era chico, porque tenía como 15 años. Jag var yngre, jag var 15 år då. Han Y- följde mig överallt. Y él me seguía para todos lados. Hunden följde mig överallt. Entonces cuando yo me tenía que ir al colegio en la mañana, Så när jag skulle iväg till skolan på morgonen, él me quería seguir al colegio también. han ville följa med mig till skolan. Entonces, yo tenía 15 años, imagínense. Y él me obedecía. Pues. Entonces cuando él venía, yo le decía, no, ándate, ándate. Entonces él se ponía así, y yo me iba caminando, y al ratito aparecía de nuevo atrás mío. Så när jag var yngre då hade jag hunden som, han ville följa med mig till skolan. Och jag var tvungen att säga till honom, nej gå tillbaks hem. Och då backade han. Men så fort jag gick lite längre bort så var han där igen. Entonces cuando lo veía de nuevo, decía, oye, ya, pues ándate. Så när jag såg honom igen, så sa jag till honom, gå tillbaks hem. Y le tiraba piedritas así, pero no a él, sino para que él se asustara. Pues. Y So, se ya- escondía, pues, se ponía así, se escondía. Så jag kastade typ så här små stenar, inte på honom, men typ som att han skulle bli lite rädd och gå hem. Men han vägrade.
Pero él insistía, pues, era insistente el perro confiado. Y me quería seguir a la escuela, pues. Entonces llegaba un momento que yo ya me enojaba tanto que le decía, ¡oh, ya! ¡Ándale! Y como que le iba a pegar así, y entonces ahí él se iba realmente y ya no volvía. Försökte vara tålmodig med hunden, men det gick till en viss grad och jag till slut sa, nej, nu får du gå hem. Y es así como nosotros también tenemos que tratar al enemigo. Och det är Sin, precis så vi måste vara gentemot fienden. sin misericordia. Utan Ahí barmhärtighet. ahí sí no necesitamos tener misericordia. Där måste inte vi ha barmhärtighet. Ahí con el enemigo hasta podemos resucitar al viejo hombre. Al viejo hombre. Claro. Ahí contra el enemigo podemos hasta resucitar hasta el viejo hombre. Ja, när vi konfronterar djävulen, till och med då kan vi använda oss av den gamle mannen som vi var förut. Ahí sí tenemos que usar la autoridad y tratarlo como un perro. Där måste vi ha attityden som ibland vi har, som exemplet som jag gav nyss. Y lo más maravilloso de todo es que esa autoridad la dio a todos. Och den auktoriteten har han gett alla här inne. A todos, a todos, a todos, a todos. Alla här inne. El cuerpo de Cristo. Guds kropp. No solo los pastores, Inte bara pastorerna, sino que todos nosotros los que estamos aquí, tenemos esa autoridad. utan varenda en som sitter här idag. Es por eso que tenemos que usarla ya, con urgencia. Det är därför vi måste börja använda den nu. Precis, alltså exakt nu. Si tenemos problemas en nuestra familia, usemos autoridad. Echemos fuera al diablo, echemos fuera al enemigo, pero con autoridad. Har du svårigheter i din familj, använd auktoriteten och Sobre todo De makt. los varones cabeza del hogar. speciellt männen här inne som måste börja ta mer ansvar. Tenemos que usar esa autoridad. Måste använda auktoriteten. Echar fuera toda tiniebla. Y si la mujer también se pone, chachazo nomás. Vad är det? Tenemos que usar la autoridad y echar fuera las tinieblas. Vi måste använda auktoriteten och med makt som Gud har gett oss. Si hay algo raro en nuestras familias, usted ve que algo está pasando, algo raro, entonces al tiro, hay que reaccionar al tiro. Ahí orar, echar fuera, reprender. Djävulen vill förstöra familjerna, så ser du någonting i din familj som pågår, vid tillfället på en gång, förkasta det. No dejemos que el enemigo nos engañe. Säg till djävulen, gå bort. Vi kan inte tillåta djävulen förlista oss. Porque él no tiene poder, no tiene autoridad, nada. Han har ingen auktoritet. Djävulen har ingen auktoritet. Cero, Noll auktoritet. cero autoridad al enemigo. Somos nosotros los que dejamos que él haga cosas en nuestras vidas o en nuestras familias. Nuestros hijos, cuidemos nuestros hijos. Måste ta hand om våra barn. Nosotros como padres tenemos la autoridad para decirle qué les conviene y qué no. Vi har auktoriteten som Gud har gett oss till att säga till våra barn vad som är bra för dem och dåligt för dem. Claro que confiamos en Dios, Självklart litar vi på Gud. pero tampoco podemos dejar que haga lo que quieran. Vi kan inte heller låta våra barn göra vad de vill. ¿Sí o no? Eller hur? Muchas veces decimos, ay, es que Dios está con él o con ella. Ibland kan vi säga, Gud är med honom men inte med henne. Y el niño anda ya en un carnaval que se ve de todo. Och barnet eller ungdomen är kanske vid detta tillfälle vid en galen fest. ¿Usted cree que Jesús no le va a decir a los padres, pero si tú la dejaste ir, po? Tror inte du att Gud Chileno, kommer alltså. att säga till dig senare, men du tillät ditt barn att gå på denna vilda fest? Jesús te va a decir, yo te di la autoridad a ti como padre y tú tenías que instruirlo. Gud kommer att säga till dig, jag gav dig auktoriteten, men du använde inte den. ¿Por qué dejaste que fuera a tal y tal lugar? Varför tillät du ditt barn gå till denna plats? ¿Mm? Somos nosotros como padres los que tenemos esa autoridad. Gud har gett oss den auktoriteten, ansvaret i Tenemos att ta que, hand om barnen. tenemos que usarla. Måste använda den. ¿Mm? Yo no dejo que mi hija
vaya a ciertos lugares, ella quiere ir a todos los lugares, quiere mirar y escuchar todos los lugares, y yo le digo que no, y se enoja y no me importa. Min dotter vill lyssna på grejer eller se på grejer, gå till olika platser och som jag inte tycker är bra, då säger jag nej bara. Jag bryr mig inte om hon blir sur. Y el otro día me dijo que yo era aburrido, la balsúa, ¿Qué dijo? que yo era aburrido, me dijo. Min äldsta dotter då sa till mig nu att jag var tråkig. Y yo le dije, no me importa, Han sa, då sa jag bryr mig inte. pero yo la cuido, la estoy cuidando. Men jag bryr mig, men jag tar hand om henne. Por eso Dios dice que a quien ama, reprende y azota. Mire, y todavía ni la he azotado a mi hija. Det är därför det står i Guds ord att Gud säger till oss, han tillrättavisar oss och med ord och ibland Pero somos cabeza del hogar. Tenemos la responsabilidad. Ojo que Dios nos va a pedir cuenta a nosotros como padres. Kom ihåg att Gud kommer att ställa dig framför honom i domstolen och döma dig för ditt Imagínate, ansvar gentemot ditt barn. imagínense lo que nos espera. Tänk dig vad som väntar dig. Es por eso que es nuestra responsabilidad. Tenemos que tomar esa autoridad Det är därför vi måste ta tag i auktoriteten en todas las áreas, i alla områden i våra liv. con nuestros hijos, Barnen, con nuestra esposa, frun, nuestro matrimonio, giftermålet, ¿cierto? Todo, la escuela. skolan. Hoy en día el enemigo está atacando por todos lados. Fienden attackerar idag dig och mig på alla aspekter, i alla aspekter av livet. Y no debemos dejar que él se salga con la suya. Och vi kan inte tillåta honom att komma undan med det han håller på med. Así que tomemos esa autoridad Så ta tag i auktoriteten. como padres y como maridos. Som föräldrar och som make och maka. Amén. Men, Oramos un momento. ska be. Padre, te damos gracias, Señor. Tackar dig Herre. Gracias por tu palabra. Tack för ditt ord. Gracias porque tú eres bueno y fiel. Tack för att du är god och trogen. Gracias porque a través de tu palabra podemos ver, Señor, Tack Bien. för att genom ditt ord så kan vi se y entender och förstå que nosotros tenemos toda autoridad. att vi har all auktoritet. Podemos entender que el enemigo no tiene ninguna autoridad contra nosotros. Kan se att fienden har ingen auktoritet alls över oss. Que nosotros tenemos toda autoridad. Att vi har all auktoritet, Herre. Y él tiene que obedecer lo que nosotros decimos. Och han måste lyda oss i det vi säger. No tenemos que dejarnos engañar. Får inte tillåta oss att bli bedragna av honom. No podemos permitir que él destruya nuestras familias. Vi får inte tillåta honom att förstöra våra familjer. No podemos permitir que él destruya nuestros Vi matrimonios. får inte tillåta fienden att förstöra våra giftermål. No podemos dejar que él nos engañe. Vi får inte tillåta oss att falla. Porque el enemigo siempre va a querer engañarnos con pensamientos. För att El enemigo siempre va a querer engañarnos con pensamientos. fienden kommer alltid vilja lura oss med tankarna. Pensamientos que no están conforme a la palabra de Dios. Med tankar som inte är enligt Guds ord eller planer. Pero no podemos permitirlo. Men vi kan inte tillåta. Es por eso que tenemos que alimentarnos de la palabra de Dios. Därför vi måste livnära oss på ordet. La palabra de Dios es la verdad. Guds ord är sanningen. Jesús dijo que la verdad os hará libres. Jesus sa att ordet kommer att befria oss. Libres. Kommer att göra oss fria. Y la verdad es Jesús. Och sanningen är Jesus. Y su palabra Och hans ord. es la verdad. Det är sanningen. Y la verdad es que el diablo no tiene autoridad en nuestras vidas. Och sanningen är att djävulen har ingen makt över våra liv. Nosotros somos la luz. Vi är ljuset. Y donde hay luz, Och där det finns ljus, no hay tinieblas. där finns ingen mörker. Donde hay luz, no hay Där det tinieblas. finns ljus, där finns ingen mörker. Cuando la luz avanza, las tinieblas retroceden. När ljuset kommer då försvinner
mörkret. Es por eso que tenemos que avanzar Därför vi måste avancera en el conocimiento de Dios, genom Guds ord, en el conocimiento de la verdad. genom kunskapen som Gud har gett oss. Y las tinieblas retroceden, Och mörkret kommer att gå tillbaka. porque la luz avanza. För att ljuset avancerar. Tenemos que avanzar Vi måste avancera. para que las tinieblas retrocedan. Vi måste gå framåt. Ljuset måste gå framåt. Gracias, Padre. Tack Fader. Gracias, Señor, Tack Fader. porque tú nos has hecho libres. För att du har gjort oss fria. Tú has abierto nuestros ojos. Du har öppnat våra ögon. Gracias, Señor. Tack Herre. Gracias, Padre. Tack Fader. Gracias, Señor. Tack Gud. En el nombre de Jesús. I Jesu namn. Amén. Amen.